Hon fick mig att inse vad jag faktiskt kunde istället för vad jag inte kunde. Du har betytt mycket för mig. Tack, Maria. Vi ska hylla några av Sveriges mest skimrande lärare. Du är årets mellanstadielärare. Jag älskar verkligen dig. Vi behövs. Lärargalan, onsdag 8:00 på TV4 Play och 7:00.